segermål mot Degerfors och kvitteringen mot Östersund. Här så, intressant läge och frivilligt Ingelsten som gör mål! Patrik Ingelsten gör sitt första mål i Gais-tröjan. Och kommer första målet på under ordinarie speltid. Det är ju en perfekt boll ut till vänster. Och passningen till Ingelsten är också perfekt och omöjligt för Ingelsten att missa den passningen. Linus Tornblad här som står för smörmackan till Patrik Ingelsten, lagkapten. Och så en medklack här, Ingelsten, och det är 2-0! Vilket mål av Patrik Ingelsten! Det är ju galet snyggt! Här kommer uppspelet från Kalle Svensson, nummer 6. Mot Ingelsten, klackar med sig bollen här. Det här kan ju bli ett av årets mål i Superettan 2015. Oj, oj, oj. Vilken balja, vilken strut, vilket mål. Patrik Ingelsten. Ja, man jobbar hårt här nu. Man jobbar bra, BP. Ortmark igen. Från till inlägget också. Du får den och det är reducerat. Det är reducerat. Det är riktigt bra utav Ortmark här och inlägget är ju riktigt bra och mottagningen och agerandet utav Christian Kouakou är ju också väldigt, väldigt bra.